Hej, Sara Valentin heter jag. Jobbar med arbetsmarknadskunskap som är en verksamhet på uppdrag av Regionförbundet i Sörmland där vi inspirerar unga människor var jobben finns och hur man tar sig dit. Vi erbjuder alla kommuner i hela Sörmland att använda av sig av oss. Det kan vara årskurs 7-9 eller gymnasiet. Sen har vi bland annat här i Katrineholm också pratat med unga vuxna. Det är fantastiskt roligt att hålla på med det här ämnet för att det är en dialog med unga människor om deras framtid. Och de är ju intresserade av ämnet så det känner man en fantastisk feedback ifrån och att man gör en skillnad. Jag vill ju att människor ska kunna se sig själva som en del av samhället och faktiskt känna att man tillhör någonting och har en chans att påverka sin egen vardag, sina val och även samhället om man vill förändra samhället. Så. Men vi gör det väldigt organiserat. Det är jag och min kollega, vi är två personer som jobbar som kommunikatörer. Vi finns i har ett kontor i Nyköping, men vi åker runt i hela länet. Man kan använda oss till inspirationslektioner, föräldramöten, men vi har även ett material för lärare att använda om man skulle vilja bygga på efter vårat träff. Så. Vi har en hemsida arbetsmarknadskunskap.se och vi finns även på Facebook, Arbetsmarknadskunskap Sörmland.